Ja. Oh my god. Ser ni, ni som kollar på YouTube, ni lär kanske se någonting nytt, någonting annorlunda. Ja. Mm. Det här är ju roligt. Vi har ju då nu för er som inte ser, så har vi t-shirtar där det står KDR på. Ja. Som vi beställde förra veckan. Alltså de kom på en dag. Jag trodde att de skulle ta lång tid. Ja. Det var eget tryck och så. Ja, jag vet. Det var helt sjukt. De kom verkligen dagen efter. Väl? Men det är så jäkla roligt det här. För att det blir... Jag vet inte hur beskriver man det. Alltså det känns bara så kul att vi har liksom tryckt upp våra egna tröjor för podden. Alltså, ja, jag vet. Det känns helt sjukt. Och vi slipper välja outfits inför när vi ska podda. Verkligen. Det är ju väldigt skönt. Ja. Vi har hoodies också. Ja, precis. Så att när det blir lite kallare. Nej, men det här känns faktiskt jättebra och det blev så här lite, man blir lite typ taggad på att extra taggad på att spela in idag för att man har en ny tröja. Ja, verkligen. Det känns lite som att vi alltså satsar lite nu det här säsongen. Ja, verkligen. Ja. Jag tycker det. Också det känns väldigt väldigt roligt. Mm, verkligen. Så hoppas ni gillar dem. Ja. Jag ska säga vad jag tyckte att jag såg ut som. Jag satte på mig den först. Ja. Som någon typ så här Bolibompa programledare eller så här. Men det ser typ lite ut så faktiskt. Ja, lite nu, när så. Vi sitter här om man kollar. Ja, nej men gud, det ser ut som att vi skulle vara med i något sånt där. Ja. Men det, jag tycker det ser positivt glatt ut. Ja, men jag tyckte faktiskt också det. Mm. Och det matchar ju ändå så här, vi har ju lite blått och rosa och så. Så att man ser ju inte, jag tyckte det var snyggt att KDR är nästan samma färg som den blå. Mm. Så att man typ knappt ser det. Ja, verkligen. Det var ju snyggare, kändes det som, än att ha svart eller vit. Ja, verkligen. Ja. Så att vi är nöjda med det. Vi är väldigt nöjda med det. Yeah. Nu är det ju, vi spelar ju allting på torsdagar. Mm. Typ. Alla torsdagar som det går att spela in, spelar vi in. Ja. Så det är fredag imorgon och jag har haft jäkla mycket att göra den här veckan. Så att, och väldigt mycket att tänka på framförallt. Så att det har känts verkligen så här, som en sån vecka då jag verkligen inte vill att det ska bli helg. Mm. Att så här, att den här veckan får inte gå för fort. Ja. Jag vill inte att helgen ska komma för att jag kommer inte hinna klart och tänka klart på allting. Typ. Ja, så det där kan jag relatera till som fan. Ja, så jobbigt. Men nu, idag, så kände jag att jag har bockat av ganska mycket grejer på min att göra-lista. Mm. Så jag tror att det sista jag har kvar kommer jag hinna med imorgon. Vilket gör att nu igen har jag börjat se jäkligt mycket fram emot helgen. Jag har noll planer, men det är just det jag älskar. Ja, att jag bara liksom kan få vara. Ja. Slappna av lite. Mm. Och veta att man kan lägga allt det här bakom sig som man har. Ja, håll på med. Det är den bästa känslan. Alltså, och att inte ha planer. Ja, och ha varit produktiv. Liksom. Det är min största hobby att inte ha någonting att göra på en helg. Ja, jag vet. Min med. Men brukar du skriva att göra listor? Ja, det gör jag. Och jag älskar mina att göra listor. Mm. Så att det har jag alltid. Jag har i mina anteckningar. Jag skriver alltid upp så här i min kalender också. Typ om jag har planerade saker. Mm. Men sen har jag min att göra lista i min telefon. Och där skriver jag alltid från typ... Jag kan skriva så här jättesmå grejer som är också självklara. Typ så här bara lämna Mille på dagis, skriver jag. Fast det är så här, det är en självklarhet. Det är inte så att jag inte kommer göra den om jag inte skriver den i mina anteckningar. Men jag gör den då. Det är nice att bocka av det. Ja, precis. Jag kan också så här, säga att jag håller på med någonting och bockar av listorna. Och sen så bara på vägen jag ska gå ut så tar jag ut soporna. Eller på vägen alltså så här, man gör någonting. Som, och då har man redan gjort det. Men då när jag kollar på min att göra-lista sen, då skriver jag dit det. Och bockar av. Jag vet. Det är så jävla nice att se bara hur man bara bockar av och bockar exakt. Av. Exakt. Ja, men jag gör likadant. Mm. Är det någon mer som gör så, eller? Mm, det måste vara vanligt. Ja, jag tror det. Säkert. Man känner sig typ lite så här criminal när man skriver dit. De här grejerna. Ja, men jag älskar så här att göra listor. Jag kan tycka det är så mysigt. Ibland kan jag ligga verkligen och typ på kvällen och så skriver jag inför nästa dag. Mm. Och ibland kan jag så här, skriva inför flera dagar för att jag älskar att skriva att göra listor. Ja, det är verkligen, det är någonting som jag mår bra av. Så ja, man sorterar ju. Ja, exakt. Det är skönt. Det är en jätteskön känsla. Jätteskönt. Mm. Det känns som att man har koll, bättre koll. Ja, verkligen. Ja. Och det blir kul. Checka, bocka av. Förut så hade jag ju aldrig sådana, alltså att göra listor eller att jag skrev upp saker jag hade inbokat och planerade. Så jag var ju därför hela tiden alltid missade så att franstider och nageltider. Kom alltid för sent till gympass eller missade gympass för sov mig och såna grejer. Det är helt sjukt vad jag höll på förut och jag har blivit så bra, vill jag bara säga. För att jag var ju så dålig på det, för att min PT sa till mig nu för någon dag sedan eller någonting att han var sa att jag är så bra på tider. Och så. Och nu har jag dock missat. Jag försov mig i måndags då. Missade hans pass. Jättedumt av mig. Men jag var ju gästade en så här podd
då på någon live podd Ghost Albi. Mm. Var det, om någon har koll. Och det var till typ klockan... okej, det var, blev bara typ 11. Men sen ville jag kolla serie och sånt. Så då blev det klockan typ 1 när jag somnade. Så ja. Det gjorde att jag försåg mig idag. Men, förlåt, nu blir det här jättelångt draget. Men det min PT i alla fall sa till mig var ju då att jag är så bra på tider. Ja. Och då var det var lite kul bara. För att jag har verkligen varit så dålig på tider. Och om han skulle fråga min mamma. Så nu hade hon sagt att jag var jättebra. Men hade man frågat min mamma för... alltså 3 år sedan hade ju hon aldrig någonsin trott att jag kan hålla tider idag. Så som Nej. Jag är idag. Lite, förstår ni? Ja, det är lite rörigt. Men kanske, man, alltså, grejen är att när man har de här att göra listorna och inte blir att missa saker. Mm. Då blir man ju... alltså för att när man håller på att missa grejer. Eller blir inte du också så? Man blir typ arg på sig själv. Ja, jag är gud ja. Jättearg alltså, på sig själv. Så jävla arg. Alltså i måndags då. Ja. Jag var verkligen så sjukt irriterad på mig själv. Att jag vet inte hur många gånger du sa det på kontoret. Du bara, fan att jag missar det där. Ja, jag vet. Ja. Tänker på det hela dagen och hela dagen är förstörd. Och jag hatar också när det händer på måndagar. För då blir det som att man tappar... alltså, man är ju, du känns som att hela veckan är förstörd då. Ja, man vill börja veckan liksom bra. Få in allt det där som man ska göra. Det är typiskt. Ja. Ska vi säga hej, välkomna? Ja, gud, just det. Mm. Ja, det glömmer vi bort här ibland. Ja. Så hej och välkomna till... kan du relatera? Woho! Ja, du tog med mig på bolaget i helgen nu som var. Jag vill bara återigen säga tacka verkligen för att du tog med mig på det. Ja, men självklart. Det var ju jätteroligt att jag ville ha med dig. Ja, men det var faktiskt väldigt, väldigt trevligt. Det var väldigt trevligt då innan bolaget. Så vi tog ju ett par drinkar där innan och så. Men det var inte jättetrevligt. Nej. Alltså, det... konserter och sånt där är inte riktigt min grej. Nej. Och jag vet ju typ det egentligen. Men sen hade vi jättekul när vi Men det var det här som var, alltså det jag tyckte var lite tråkigt med det här var att vi hade de här premiumbiljetterna. Så att det var egen entré, egen bar, egen plats liksom. För att kolla på den här konserten, Rodeo Stockholm eller vad. Mm. Ja. Så jag hade ju verkligen förväntningar på att det skulle kännas, alltså att det skulle vara mer passande dig. Ja, jag men det alltså när vi kom dit, det var hur jävla mycket folk som helst. Alltså det var helt sjukt. Ja. Och sen var vi ju så kissnödiga också när vi kommer. Så att det första vi gör är ju att gå till toaletterna, bajamajorna. Ja. Och det är så lång kö alltså, överallt. Alltså det finns ingen toalett och kön är typ så här 20 minuter lång. Nej, minst alltså. Ja, så vi står ju där jättelänge i alla fall. Och sen får vi äntligen komma fram och hjälpa att dö. Ja, det var ju inte jättekul. Och då kände jag att okej, jag kan absolut inte dricka någonting mer. För att jag vill inte gå, alltså behöva stå i den kön igen. Nej. Så att då vill jag inte dricka någonting mer. Så det blir lite tråkigt då, för att då blir man ju, det är inte roligt att vara där nykter bland så mycket folk. Nej, och alla var så fulla. Och sen hade de ju också... inte jättebra utbud på alkohol. Eller hade de det? Nej, men de hade inte det. De hade ju typ vin, prosecco och typ öl. Som man fick i små pappersmuggar. Alltså små pappersmuggar var det. Ja, verkligen små pappersmuggar. Och vi tänkte, våran plan blev ju först så här, okej, men vi kan inte dricka så mycket för då behöver vi springa på toaletten. Så vi ska shotta. Vi ska shotta, ja. Men jag blev så glad när jag kom på det. Mm. Bara, yes, bra liksom, kvällen är räddad. Ja, jag tänkte det här, gud, smart idé. Men de hade ju inga shots. Nej. Så... Det är sög. Ja, och detta innebär ju då att jag började frysa lite också medan vi står och väntar upp att bolaget ska börja spela. Så det var ju en massa annan musik där så länge. Mm. Och så jag började frysa. Sen träffade vi en kompis. vad kan man säga då? Jag vet inte om vi kan berätta det. Nej, okej, vi får hålla det hemligt. Ska jag fråga henne? Jag kan fråga smsa och se om hon svarar. Jag tänkte inte på henne. Jag tänkte bara på att det var nog inte alltså, okej av oss att jag sa. Nej, självklart inte. Men jag menar att det är ändå hon som gjorde det. Så att det är ju hon som kommer få skit för det. Okej, så jag har frågat henne så vi får se. Om jag kan berätta det. Men i alla fall så roade vi oss då en stund med den här vännen. Vilket gjorde att jag... men inte tänkt så mycket på att jag frös och att det var jobbigt med folk och sånt. Och sen så började ju bolaget spela de två första låtarna. Liksom man sjunger med och det var ändå så kul. Sen kommer en tredje låt som inte jag riktigt kände igen.
Och där bara så här kände jag att okej, ska jag bara försöka liksom stå ut typ lite till, och så bara frös jag, och så kände jag bara att gud, det här kändes väldigt jobbigt. Så att jag åkte ju hem, och jag kände mig jättedum att jag bara lämnade dig ensam där. Nej, jag var inte ensam. Nej, hon var inte det. Nej, men grejen var att jag kände verkligen på mig det när vi kom fram redan. Så tänkte jag så här, undra hur långvarig du blir. För att jag vet ju att det inte är din grej riktigt. Så att det är klart att det är tråkigt, men jag blir varken sur eller ledsen eller besviken. Nej. Utan jag tycker det är bra att du gör det som är bäst för dig, liksom, såklart. Ja, men jag hade ju ganska kul i alla fall. Ja, precis. Det har jag förstått. Alltså grejen är så här, jag älskar bolaget. Mm. Och jag har en background story till varför jag älskar bolaget. Mm. Men jag kommer inte dra den nu. Varför inte? Det är för att den involverar andra. Och jag har redan, alltså det jag sa till Oh my god. Så jag känner lite att så här, jag behöver inte säga det. Jag behöver inte yttra den åsikten riktigt. Just det, är det något liknande eller vadå? Ja. Okej, okej. Jag fattar. Jag önskar att ni kunde få höra på det här, för det är jävligt roligt. Men jag fattar att du inte vill berätta det. Eller kan man göra det? Du kanske kan det. Okej, så här. Jag ska berätta. Jag hade ett kompisgäng som jag umgicks med. Och de lyssnade väldigt mycket på såna här typer av låtar som typ bolaget gör. Fast typ, alltså, jag vet inte vad jag ska ta för annat exempel än det exempel som jag drog som blev lite dumt. Vet du vad? Jag säger det. Ja. Jag men typ den här, vi är inte fulla, vi har pollenallergi, typ såhär. Och det är ju inte min musiksmak. Det var väldigt mycket sånt och Fröken Snusk och liksom sånt typ av musik som inte är min genre typ. Jag vibar inte jättemycket bra. Men sen så spelade ju de även lite bolaget låtar. Och då för mig blev det ju som att så här, det var typ då som jag kunde sjunga med och tycka att det blir bra. Och de här fastnade på huvudet och det var de jag lärde mig. Så varenda gång bolaget kom på, bland allt det här andra som jag inte tyckte om, så blev jag så här, ja men nu. Alltså då fick jag feeling. Fattar. Typ. Så därför så har bolaget blivit någonting som jag verkligen, alltså gud, jag har hår här. Nej men som jag får så mycket feeling av typ. Ja. Så att jag har ju sett bolaget hur många gånger då? Tre gånger i alla fall. Ja, jag var ju med en annan gång också. Då det var jätteroligt. Har jag hår här? Är det borta? Känner du att det är borta? Men är det mitt egna? Ja, skitsamma. Nej, men varenda gång jag har sett bolaget så jag får verkligen, alltså jag tycker att det är skitkul att dansa med och sjunga med till deras musik liksom. Ja. Så att det var likadant här. Men problemet var bara, alltså nu ska jag erkänna för att jag skäms verkligen. Men jag blev väldigt onykter. Jag sa innan, det var många som var väldigt onyktra, men jag blev väldigt onykter. Och det var alltså evigheter sedan jag var så onykter. Och det hände mycket, kan jag säga. Ja, men du Evelyn, jag tänkte att du skulle berätta om att det var ju, kommer du inte ihåg den här killen som du pratade med? Och så skulle du förklara en låt som du tyckte var jättedålig. Och så var det han som hade gjort den låten. Jo. Jag tror du skulle berätta det. Jaha. Ja, nej men nu berättade du det. Ja, nej men det är fan alltså. Det kan vara lite jag kan säga det för hans. Eller du kanske inte sa att den var jättedålig, du sa väl att det inte var hans. Nej, men jag berättade den här historien som jag precis berättade för er här. Att så här, och gav det här pollenallergi som ett exempel. Och inget fel att tycka om sån musik eller någonting. Alltså vill jag verkligen bara säga. Och jag älskar ju alla, alltså mina vänner lika mycket för att de blir så bränsle. Alltså det är inte negativt riktat mot någon. Nej, att jag säger att någons musiksmak inte är min bara. Men i vilket fall, jag berättade om det här inför att vi skulle på bolaget för en kompis till min sambo. Och ger den här pollenallergilåten som ett exempel. Och får då reda på att det är han som har gjort den. För han är ju med då i Albatraus. Jag visste inte att det var dem som hade gjort den. Nej. Jag känner ju bara till en fucking Albatraus. Jag hade ingen aning. Ja, så det blev ju faktiskt skitstelt att jag verkligen drog upp den som ett av de värsta exemplen på musik. Och han bara, det är jag bara, fuck. Men du, shit happens. Ja, shit happens. Och jag bad om ursäkt. Och det är, fan, men det är okej. Men tyckte han att den var bra då? Själv? Det vet jag inte. Nej. Det vet jag inte. Men alltså, den är inte dålig, men det var inte min stil. Ja. Det är bara liksom inte, jag vibar inte med det. Jag tycker inte det. Då lyssnar jag hellre på. Nej, men vad är det? Nej, okej, nu ska inte jag be elak, eller? Jag skulle säga, vad fan är det för jävla text?
Vi är inte fulla, vi har pollenallergi. Nej, jag vet inte. Men nu kan inte vi mobba honom mer. Han är ju jättesnäll den här killen och jättefin, trevlig människa. Ja, men ah, okej. Okay. Är det verkligen han som har skrivit texten? Jag tror det, jag vet inte. Okej. Okay. Men i vilket fall, jag blev ju ganska full. Och jag tappade bort min telefon. Just. Och jag gick och letade efter den ner i Bajamaja. Och det var jättejobbigt. Ja, det kändes typ som att jag... Alltså att jag inte hann se så mycket av konserten för att jag fick sån panik när jag märkte att min mobil var borta. Och det var en jättesnäll, eller några jättesnälla tjejer som hjälpte mig att hitta den. Men sen så visade det sig att jag hade gett den till våran vän. Ja. Så att det löste sig bra. Men jag kan säga så här, det jag minns av mig själv från kvällen, det är mig med ett stort leende i hela ansiktet. Ja. Så att jag var jätteglad och jag hade jättekul. Och det är väl det som är värt någonting. Men jag gillar ju inte att bli onykter. Så nej. Därför kan jag tycka att så här i efterhand att så här, fan, hur kunde det bli så? Ah. För att jag hade nog inte tappat bort eller glömt att jag hade av någon anledning gett min telefon till våran vän om den inte var så full. Nej, så det var ju, du tappade bort vännerna och mobilen. Den ja, alltså, ja, då fick jag ju verkligen panik och typ nyktrade till. För det var så här, okej, min mobil är borta, jag har tappat bort precis alla jag är med. Hur ska jag få tag i dem? Vart är de? Alltså hur ska jag ta mig hem? Åh. Jag har inga pengar, jag har ingenting på mig. Fy gud, jag hade också fått panik då. Mm. Shit, då hade jag fått panik. När vi var, jag tappade bort min och vi ändå stod utanför mig. Då var jag ändå så här, skitsamma. Liksom. Ja. Men då, alltså, att vara på en sån plats. Ja, och det är så mycket folk. Alltså, det var sånt folkhav. Så det var så här, och det är inte så att någon är så här överdrivet lång som man kan se. Alltså, så här, nej. I det här folkhavet, det var ju hur svårt som helst att hitta till människorna. Men du, så det är bara tur att det löste sig. Ja, full och glad var jag. Jättetur. Jag hoppas inte att någon såg mig och tyckte att jag var odräglig. För, eller jag tror inte... Eller så här, jag dansade och sjöng och letade. Så här, jag vet inte. Jag var bara skäms över att jag var full. Nej, men du var ju glad i alla fall. Ja, och det är ju bra. Det är jättekul bara. Ja, det är okej att vara det ibland. Ja, gud ja. Herregud. Verkligen. Ja. Jag tar mig själv på för stort allvar. Mm, det är det. Det är bara lite full. Vi fick förresten svar nu av våran kompis då, att vi får berätta vad det var hon gjorde. Så nu kanske ni är jättenyfikna. Alltså det här sätter ju nivån på allting också kan jag tycka. Ja, hon och hennes kille hade vanlig biljett. Mm. Så då är det ett vanligt staket då emellan som skiljer premium till vanlig biljett. Och då går ju vi så att vi står på varsin sida av staketet och kan prata med varandra. Och då börjar, är det inte du som börjar med att bara, du kan klättra över, ni kan ju bara klättra över här, typ. Ja, det vet jag inte om det var, men det kan det ha varit. Jag tror det. Var det inte det? Eller? Ja, men det kanske var det. Det kanske, jag tror det. Ja. Kanske, eller jag ska inte lägga skulden på dig ifall det inte var så, men jag har för mig att det var så. Nej, alltså, jag vet inte om det var jag som sa första ordet, men jag blev väldigt drivande. Ja, du, okej, så i alla fall, det var väldigt drivande det. Ja. Men det var ju tyvärr också. Så det, efter många om och men så till slut så klättrade de då över. Och jag missade ju det här. För då var det någon som stod och pratade med mig. Ja, för det var någon som började prata med mig då. Så att jag stod liksom och försökte typ höra vad han sa. Och så bara plötsligt så dyker typ upp bakom. Liksom. Och då har ju hon klättrat över så jag missade när de gjorde det. Ja, jag var ju i baren då. Och precis på väg tillbaka så ser jag, alltså när jag nästan är framme, bara ser dem hoppa över. Jag bara, oh my fucking god, de gör det. Ja, nej, jag trodde inte att de skulle våga göra det faktiskt. Men jag hade aldrig vågat göra det. Nej, inte jag heller. Men det var riktigt modigt gjort. Och det var ändå kul. Ja. Så, ja. Och det gick ju bra. Alltså vi kunde ju vara där sen och ha trevligt. Det var ingen som kom och sa till. Så att, nej. Men vi uppmanar absolut ingen till att bete sig absolut så här. Absolut inte, det är jättefel. Ja, man ska inte hålla på och säga till något sånt. Nej, inte fula sig så, det är ju dumt. Men allting gott och slutet gott ändå. Ja. Så var det ju. Mm. Men på det här eventet, den här konserten, så fick vi också kepsar. Ja, just det. Det här undrar jag genuint. Varför fick vi kepsar? Nej, men det var någon kontakt som min kille hade. Eller något så här, att vi skulle hämta ut kepsar gratis. Eller om det ingick i biljetten. Schist. Och han skrev det till min sambo. Typ att så här, dra och hämta kepsar. Typ. Det var något sånt. Nice. Men jag vet inte om alla fick kepsar eller inte. Ah. Men vi blev i alla fall tillsagda att gå och hämta kepsar. Och de var ändå så här okej och snygga. Mm. Men jag undrar, för att där och då blir man så här, nice med en keps. Ja. Och så står det ju Rodeo på dem. Men om jag frågade så här, hade du någonsin kunnat gå ut och använda den? Eller blir det så här, jag tror att jag hade bara använt kanske någon av mina andra kepsar då, valt det. Men jag tyckte att den var lite cool ändå med röd text på. Och jag gillade det här att den var lite typ utvättad svart färg. Typ. Ja, nej, men jag tyckte också att den var snygg, men jag har inte vågat ta på mig den när jag ska någonstans. Nej.
För att det känns... Och där tycker jag är en tråkig grej. Ja. För att de gör ju ändå de här kepsarna liksom. Ja. Och betalar för det. Och man antingen köper dem eller får dem. Vi kan använda dem tillsammans. Kan vi det? Ja, vi kan bestämma. För det vore faktiskt jäkligt... jag vet inte. Det känns bara generellt när man får grejer så använder man dem inte. Nej, jag vet det. Det är ju... För att det står något på. Ja. Och det är ju tråkigt, kan jag tycka. Ja, jag fick ju också... Kommer du ihåg att vi fick kepsar från Nelly? Ja, fast de var kanske inte lika mycket min stil. De var väl rosa. Ja, precis. De har inte, den har jag inte heller använt. Nej, den har inte jag använt. Men jag tror... Den hade jag nog inte en tanke på att jag skulle använda. Nej, okej. Men det är bara för att jag gillar... Jag gillar ju rosa idag, men då gillade jag ju inte rosa på mig. För att jag tycker att inte att det passar mig. Alltså jag kan typ känna att det inte passar mig jättemycket heller. Men jag bara älskar rosa som... Jo, det passar dig rosa. Jättefint på dig. Är det? Thank you. Jag är mer en blå tjej. Ja, men det är bra. Du är blå och jag är rosa. Eller röd. Mm, men röd, alltså det är faktiskt fint. Jag köpte en röd tröja nu häromdagen faktiskt. Mm. Ja, men det är den du haft på dig. Hade du inte den förra poddavsnittet? Nej, den toppen. Åh, den köpte jag också ganska nyligen. Ja, den är en röd, den här stickade typ. Jag tror att jag kan ha haft den. Stickade? Nej. Ja, röd. Jo, men jag hade pratar inte om den. Nej, jag vet. Ja, men jag köpte den där toppen röda. Mm. Den köpte jag för ett lite mer tag sen. Men den här röda då tjocktröjan. Jo, den hade du på kontoret. Ja, exakt. Ja, jättefint. Mm. Jättefint. Så den är nyligen. Jag gjorde en sak häromdagen, eller för jag kanske inte ska säga häromdagen, för att då ljuger jag ju, för att när den här avsnittet släpps så var det ju några veckor sedan. Ja, det där så, är ju så sjukt liksom. Ja. Så jag får ju säga det då. För oss nu var det häromdagen. Ja, men för då ett par veckor sedan då, så gjorde jag en grej som fick en del reaktioner som jag tänkte att jag ville prata lite om här. Mm. Och det är ju då så att jag och min kompis Therese, vi fotade... till våran OnlyFans tillsammans då. Och hon har en dotter på, som är nästan ett år gammal. Så att vi lägger ut en story då på dottern när de är här. Och sen då även att vi promotar våran OnlyFans typ. Och att vi höll på att fota och sånt. Och då blev folk helt galna att vi då fotar in, eller gör OF-content när hennes dotter är i samma lägenhet. Det var inte ens så att... Att vi hade framför dottern utan så här, att dottern är i samma lägenhet. I alla fall, jag förstår ju att folk får alltså, typ reaktioner. För att vi säger ju att vi gör OF-content. Ja, förlåt. Inte det jag skrattar åt. Nej, så, du skrattar åt Olle. Olle? Det heter han inte så. Brolle. Jag har fattat att folk reagerar typ för att så här, när jag skrivit via OF-content så tänker ju nog de flesta att shit, de gör porr. Alltså de knullar, de filmar alltså, när de... typ sex med varandra och sånt. Mm. Fattar jag ju typ att folk tänker. Men OF är ju så mycket mer än alltså bara det. Till en början. Mm. Alltså jag gjorde ju... Alltså fotade ju bara alltså väldigt snälla nakenbilder. Typ när jag tog en sån bild helt naken framifrån i spegeln. Typ. Alltså det var ju det grafta jag gjorde i nästan... I 3,5 år typ. Mm. Så att göra lite mer porr typ. Alltså jag skulle inte... Alltså, men jag gör väl det. Det har jag ju börjat med nyligen. Jag tyckte det var lite så här bara att alla bara antog att vi skulle göra porr. Och varför i hela helvete skulle vi göra det när hennes dotter är där? För mig är det verkligen bara det är en självklarhet att vi inte har spelat in någonting olämpligt framför dottern. Men tror du inte att det handlar mer om alltså så här, inte vad ni gör utan själva grejen att det är osmakligt OnlyFans för att man inte vill influera barn typ? Ja, att folk tyckte det var olämpligt typ bara på grund av alltså det var OnlyFans så. Och jag förstår verkligen. Men all den skiten, nu var det inte så överdrivet. För att många folk förstod ju typ ändå också när jag försvarade och sånt. För att det vi gjorde var ju verkligen bara att vi tog bilder i underkläder. Som vi egentligen lika gärna hade kunnat lägga ut på vår Instagram. Sen nu såg ju inte ens dottern oss ta de här bilderna. Utan hon satt med barnvakt i mitt sovrum. Och medan vi fotade i badrummet. Men nu hade... hennes dotter då sett oss i underkläder. Mm. Så hade hon, det är ingenting hon ens kommer komma ihåg. Eller som hon ens hade reagerat på. Eller som ens blir fel. Therese ammar ju. Hon får ju se hennes tuttar och får ju se Therese naken hela tiden. Mm. Så jag tycker inte att det är någonting alltså, så konstigt. Nej, egentligen så. Det är ju ett väldigt, väldigt litet barn vi pratar om. Det här är ingenting som kommer påverka henne på något sätt. Nej. Och det var ju inte så att vi stod och tog liksom bilder heller i massa där konstiga
ställningar eller något, och vi verkligen bara typ stod bredvid varandra. Mm. Så det var ingenting, alltså så här, ja, det är ju alltså att hon var i samma lägenhet, jag fattar inte hur det spelar någon roll. Och det känns som att det här får jag ju höra hur mycket som helst av folk som har typ småbarn. Mm. Att när barnen har somnat så går de knullar och sånt. Eller typ så här, kan knulla när barnet typ ligger och sover i en säng bredvid. Alltså så här, sånt där har jag ju hört och det känns som att det är vanligt. Men det tycker jag ju är betydligt värre alltså än det jag och Therese gjorde. Mm. Alltså det hade ju känts jätteobekvämt att barnet ska ligga och sova och så ska man knulla. Typ, så här. Alltså, men det är det här jag tror, det får jag ja, det är det jag gör. Jag tror att det är att man tar som skillnad på det är för att det är att lägga ut på sociala medier att ni gör OnlyFans-content och folk vet att ett barn är i närheten. Mm. Det är ju någonting nytt, det är ju någonting främmande för så många. Alltså det är ju främmande bara, jag vet inte hur jag ska förklara, men det är främmande. Och jag tror att det är därför som folk reagerar så starkt. Alltså som de gör. För att allt som är nytt väcker direkt in så här, reaktioner. Vad tycker jag om det här? För det här är någonting nytt främmande. Vad man söker i sig själv, vad tycker och jag? Jag förstår det här, liksom. Ju det att, liksom bara att det ser typ så här olämpligt ut. Men man kan ju kolla läget lite och inte bara anta att vi gör porr framför ett barn. För i mitt huvud är det verkligen helt sinnessjukt att folk ens tänker tanken, för att det där är någonting jag skulle aldrig någonsin göra så. Nej, så bara jag tror också att så här, de gångerna som man har sett och hört barn eller ungdomar eller vuxna som pratar om sin uppväxt eller liknande och haft en mamma som har haft det lite flyktigt, kanske haft flera män, inte blivit bra behandlad. Det har varit någon har jobbat som strippa eller varit prostituerad. Mm. De gångerna man får höra om sånt här och hur det är för barn att växa upp i såna familjeförhållanden så är det ju alltid det negativa som man hör. För att det jag menar är att det finns säkert folk som har jobbat som strippor och har barn och som och att det inte har påverkat någonting. Nej, jag vet negativt. Folk som har det så. Men sen absolut att det liksom kan influera ett barn till att vilja jobba som strippa själv. Mm. Och det är ju också ett ställningstagande vad man tycker det om det. Liksom. Barnet också då, när den, om jag då får en dotter och hon växer upp och sen verkligen vill jobba som strippa. Men då kommer jag ju se till att hon gör det för att hon tycker det är kul och verkligen vill det. Mm. Jag kommer ju vara väldigt tydlig med att det inte är någonting som jag rekommenderar. Och gå ut med att säga alltså, alla riskerna med det och alltså så, jag kommer ju verkligen vara tydlig med att hon i så fall ska vara helt säker på att det är ett yrke för henne. Ja, men jag tycker så här, framförallt när det gäller äldre barn så kanske det inte är någonting man ska göra framför ögonen. Nej. Men vi har ju exempel på Nenne Frisk och sånt där. Eller och andra personer som gör OnlyFans som faktiskt har barn. Mm. Och oavsett om föräldern döljer det här genom att barnet inte ser så kommer ju fortfarande ungdomar alltid att vara på sociala medier. Mm. Och OnlyFans har ju blivit en grej nu. Och kommer förmodligen fortsätta vara en grej för de som växer upp just nu. Mm. Och därför så spelar det ju kanske inte, alltså absolut att man kan undanhålla det för barn att de inte ska se det. Men de kommer ju fortfarande influeras av det på något. Det kommer ju informationen om sådana sidor som OnlyFans och liknande kommer ju att komma till alla barn. Mm. Så att jag tror att grundgrejen i det här är ju att lära barn att det här är vuxengrejer. Mm. Det här finns det risker med. Det här ska inte barn göra och gör inte någonting utan min tillåtelse. Precis som att barn inte ska dricka alkohol, inte ska ta droger, inte röka, inte få köra bil, inte... Ja, det är ju mycket saker som man lär barn att det är vuxengrejer. Precis. Och det här är ju någonting som oavsett om man har en mamma som håller på med det eller inte så kommer ju barnen få reda på att OnlyFans finns. Och där ligger ju ansvaret återigen i vuxna. Man kan ju inte förändra på samhället. Nej. Och OnlyFans kanske har blivit en sak för många då som man behöver ta med att prata om hemma. Mm. Om man inte vill att liksom om det handlar om att man inte vill att sitt barn ska råka illa ut och göra någonting den kommer ångra. Exakt. Liksom. Precis. Sjukt bra sagt det där. Tack. Verkligen. Och jag håller ju verkligen med. Och jag hoppas att folk kan alltså, bara lyssna och förstå att det inte är bara en så himla big deal. Och det är ju så här, de här yrkena och sånt har ju alltid funnits och folk har barn. Alltså fast de jobbar med det här yrket.
Jag tror verkligen man har fått höra när det har gått snett. Ja, och det var ju typ så här, det var ju en som sa till mig ganska nyligen att han aldrig någonsin skulle sätta ett barn till jorden om han hade jobbat med det jag gjorde. Mm. Och det, så här, det blir väl också jättetaskigt mot, så att jag tror ingen hade, alltså om ens förälder hade jobbat med någonting sånt, jag tror inte att man hade alltså önskat att man inte fanns då. Nej. Förstår du? Mm. Alltså det är ju klart att man kan få en bra uppväxt ändå. Det är bara att jag får se till att vara en, jag kan vara en jättebra mamma och få mitt barn att må jättebra fast att jag har jobbat med OnlyFans. Eller om jag skulle fortsätta jobba med det och sånt. Och sen det här med då att nu går jag in på ett helt annat spår. Men det här med att barnet då kanske blir påverkad i skolan. Ja, just det. Och sånt. Och det här har jag ju, jag har faktiskt aldrig hört om att något barn har blivit påverkad av det. Att ens föräldrar har gjort någonting hittills. För att jag vet några fall där det bara har gått bra. Så det är ju ingenting som säger att mitt barn kommer att få det svårt med det. Om mitt barns klasskompisar skulle ta upp det här, då är det ju också fel på de ungjävlarna som håller på att ta upp mina gamla grejer framför mig, alltså mitt barn och sånt här. Ja, alltså det här är ju, alltså det är ju jättesvårt. Ja, men alltså jag får ju bara göra det, se till, alltså jag vet inte, jag hade inte brytt mig om min mamma höll på med det. Så att jag får ju bara göra det bästa av situationen. Men jag tror alltså det grundar sig så mycket i att alla människor är olika och att man måste respektera varandras intressen. Mm. Men kanske inte alltså acceptera, eller vad ska man säga? Alltså så här, men man måste ändå, om det här, ja, jag vet inte. Det kommer liksom alltid finnas människor som har så starka åsikter mot det här. Mm. Och det är ju många frågeställningar som jag också funderar på och som du också funderar på kring allting så här. Hur ska det bli och vad tänker man kring barn och så? Mm. Men jag tror verkligen att det här, alltså samhället utvecklas och förändras. Nya saker kommer till, saker tas ifrån. Och det enda vi kan göra är ju att anpassa sig efter det. För att man kommer inte någonsin kunna testa eller så här, tysta ner och ta bort en liksom målgrupp som har ett intresse. Alltså så här, du och alla som håller på med OnlyFans. Ja. Man kommer inte få bort er. För att det är ert intresse, ni kommer alltid göra det. Exakt. Så då kanske man ska, ja men, får respektera det. Men utgå ifrån att det här är en ny grej i samhället nu. Hur ska jag lära mina barn kring det här? Ja. Så. Och alltså, sen, vad kan man göra mer? Jag vet inte. Nej men exakt. Precis, man får ju verkligen bara se till vad man säger till barnen och hur man lägger upp det. Och, liksom, och sen så får vi verkligen hoppas att vuxna tar sitt ansvar där. Mm. Och så att det inte är barn som faller illa. Ja. Och att man kanske inte gör grova saker framför barn. Nej exakt. Liksom. Det känns ju som en självklarhet att man inte gör det. Ja, det tror jag. Jag tror inte ens att man vill göra det. Nej, varför fan i helvete skulle man det? Det är jättekonstigt. Det är som att man skulle inte vilja ha sex framför sitt barn. Nej, alltså. Men exakt. Och sen är det ju, alltså, porrindustrin eller typ sexindustrin och sånt här är ju typ någon av de största industrierna i världen. Ja. Så att det går ju liksom inte komma undan att, alltså det är ju så många som jobbar med det här. Ja. Förstår ni då hur många som har barn? Så det är inte en så big deal som folk tror. Alltså, eller tänker att det är. Jag vet inte, jag tycker jag ska få jobba med vad jag vill och ändå fortfarande kunna ha barn sen. Det tycker jag absolut. Det är likadant om vi säger att jag skulle jobba på Systembolaget då. Sälja massa alkohol. Det är ju ingenting som jag heller då vill att mitt, alltså som har mitt ett yrkes för mitt barn. Eller så här. Det förstår du då när den är så ung. Det är ju, eller det kanske var en jättekonstig jämförelse. Jag fattar det vad jag menar. Typ. Att det blir ju, man får, det här är en vuxen sak. Alkohol är en vuxen sak. Mm. Men det känns ändå som att du också verkligen förstår varför folk reagerar. Mm. Tänkte du att folk skulle reagera när ni lade ut de här storiesna? Nej, men jag fattade ju sen efteråt. Men jag tänkte absolut inte på det. Jag såg ju de här storiesna och bara shit, nu blir det hatstorm, tänkte jag. Ja, men för mig var det verkligen det är väl en självklarhet att vi inte skulle filma och göra massa olämpligt framför alltså, hennes dotter. Alltså, det var ju en självklarhet för mig bara. Så att jag tänkte inte på att jag behövde skulle skapa problem faktiskt. Ja, nej, jag tänkte inte heller att ni skulle göra det framför dottern. Men jag tänkte ändå så här, nu kommer folk tro det och göra värsta grejen av det här. Ja. Men alltså det är ett jättekomplext ämne och det går ju att diskutera hur mycket som helst. Mm. Men alltså man får ju ändå se till det faktum som är idag och får ju anpassa sig efter det helt enkelt. Exakt.
Ska vi avsluta med ett problem? Ja, det tycker jag. Ja. Då är det en jättegullig tjej som har skrivit till oss. Mm. Hej Josefin och Evelyn. Jag är 14 år, fyller 15 i januari och jag vill tappa min oskuld. Jag är så himla sugen på att ligga eller mer exakt kåt. Jag är dock väldigt rädd för att man gör fel eller att skämmas. Jag vill verkligen, men jag vet inte hur man gör, liksom. Oavsett om man har kollat på hur andra gör på mobilen, vad ska jag göra? Inom parentes, vill inte tappa oskulden för att det är coolt, utan är sugen. Och sen så har hon också skrivit att hon tycker om oss jättemycket. Och att hon ja. Verkligen älskar våran podd och att det bjuder på mycket skratt. Så det är jättefint. Och det är kul, vi uppskattar verkligen att ni skickar in sådana här problem. Mm. Så tack så jättemycket för det. Ja, wow. Här. Alltså jag kom på massa bara tankar från när jag var nära på att förlora oskulden. Alltså när sådana tankar började komma i huvudet och sånt här. Vi kan dra dem lite senare för jag bara kom på det. Det var väldigt kul. Men i alla fall det är jättebra att det inte är för att det skulle vara coolt på något sätt. Det är väldigt viktigt att inte stressa med någonting. Men det låter ju verkligen som att hon vill det. Alltså är sugen på att göra det. Ja. Och det är ju bra. Jag tror att också den här nervositeten för att göra fel. Den kommer ju förmodligen den hon gör det med också känna. Ja. Även om han... killen eller tjejen skulle ha haft sex tidigare. Ja. Ett fåtal gånger kanske. För att i den åldern kanske man inte har haft sex alls. Eller kanske inte hunnit med så mycket i alla fall. Så jag tror att oavsett så, ni båda kommer ju vara väldigt nervösa. Ja. Och jag tror att det kan ju vara någon trygghet i det. Att såhär, det är inte bara du som är nervös. Han eller hon är ju nog antagligen lika nervösa. Det var jättebra. Det tror jag att han hade lugnat mig med. Så där tänkte nog inte jag när jag var ung. Kommer du ihåg när du förlorade oskulden? Ja, jag kommer ihåg det. Såklart, men det var en kille som jag hade dejtat i 2 månader. Och han fick inte röra mig. Mm. För att jag kände mig inte redo. Och min pappa hade lärt mig att jag ska inte göra någonting förrän jag är redo. Mm. Och min pappa har alltid varit min största förebild. Så jag tog verkligen honom på orden. Mm. Och verkligen var jättemycket med den här killen. Men vi hade inte sex tills jag sa att jag var redo. Och då kände jag verkligen som hon skriver. Att jag vill verkligen ha det. Sen minns inte jag jättemycket mer om liksom upplevelsen. Jag minns inte om jag var nervös eller inte. Men jag kan verkligen tänka mig att jag var jättenervös. Mm. Ja, jag var nog också rätt så nervös. Och jag var ju nog kanske... Jag ville egentligen bara lite få det översökat. Men det var ju också då med min kille då som jag hade dejtat ett tag. Eller om vi till och med var tillsammans här. Jag kommer inte ihåg. Nej, vi kanske inte hade blivit än. Men i alla fall så... Ja, men jag ville ju... Men det var ju inte för att... Jag var sugen, utan det var ju verkligen för att jag bara ville typ få det överstackat. Mm. Lite dumt egentligen, verkligen. Men jag var dock jävligt nöjd efteråt. Och sen började jag ju typ bli... För jag, innan detta så var jag ju aldrig liksom typ alltså kåt eller någonting. För att jag har ju som sagt demisexuell, vilket jag inte fattade då. Men det var ju inte förrän jag började ha sex med honom. Då, som, och sen efter några gånger som jag började bli kåt och ville, verkligen själv ville ha sex med honom också. Mm. För jag fick känslor för honom liksom. I alla fall då, jag kommer också ihåg att typ, man var rädd för att man skulle göra fel eller något sånt. Men han jag kommer ihåg att han passade till mig att ställa mig på alla 4. Och så tog han fram en kondom och sen bara typ stoppade han in den och det gjorde ont som in i helvete, kommer jag ihåg. Och sen typ knullade vi lite i den ställningen, tror jag. Och sen bara så la vi oss ner i sängen och så frågade han om jag kom. Och jag bara, vad är det? Så här, han bara, så jag fick en orgasm. Jag var nej, det tror jag inte. Liksom. Jag kommer inte ihåg om han, jo, jag fick det eller inte. Jo, jag tror säkert det. Jo, det jag inte heller att det var jätteskönt. Men jag vill absolut inte så här få ner hennes förväntningar heller. Det är ju alltså jag tycker att det är jättebra att man utforskar sin egen sexualitet, vilket hon verkar ha gjort här. Ja. I att, och att hon känner själv att hon är redo. Det är ju någonting väldigt fint i det. Men när det kommer till att vara orolig. Eller framförallt det här med att skämmas. Så är det någonting som du aldrig någonsin ska behöva göra. Nej. Vi förstår ju verkligen oron. Eller liksom så här att det är läskigt. Och det är första gången. Det är nytt. Och hur ska det bli och hur gör man? Ja. Men jag tror där och då i den situationen när du väl hamnar där och fortfarande känner att det är någonting du vill och fortfarande är redo att du ställer den frågan till dig själv bara innan ni verkligen börjar göra det så att du inte lurar dig själv och sen blir det inget bra. Precis. Och sen så tror jag verkligen att det kommer flyta på av sig själv bara. Av sig själv bara.
Och att skämmas ska du aldrig göra. Oavsett Nej. Ålder, oavsett situation. Mm. Aldrig skämmas. Och skulle en sexpartner på något sätt få dig att skämmas. Mm. Påpeka någonting i samlaget negativt. Eller någonting med dig negativt. Då är det den personen det är fel på. Ja. För det är det sista man gör. Exakt, man, alltså, verkligen. Det gör man inte. Nej, det gör man inte. Jag tror att det är faktiskt ändå ganska liten risk att det händer. För att det är, det är som sagt, det är sånt gör man inte bara. Så det kan man ju hoppas att det är väldigt, väldigt få idioter som skulle göra det. Särskilt när man är så ung. Jag tror att det kommer vara... Alltså så här, nyfikenhet från bådas håll. Och att det kommer flyta på. Det kommer kanske kännas lite bökigt till en början. Alltså så. Men sen tror jag verkligen att det kommer flyta på. Och att det här... skulle du, om det skulle bli att du skäms, så är det inte ditt fel. Då är det den andra personens fel som inte har bekräftat dig nog. Ja, du är inte ensam heller med att skämmas och sådär. Men och sen, jag tycker inte man ska skämmas för att man inte kan. Nej, för att absolut det, inte. Det tror jag snarare det lär man ju sig. Man kan inte, man kan, hur ska man kunna, kunna och veta att man gör rätt innan man har haft det? Ja, och alltså, det är allas första gång någon gång. Ja, men precis. Och sen var beredd på att du kanske inte, om det kanske inte blir precis som du har tänkt dig. Så att det är nog de väldigt få som har sex första gången och det blir att man typ njuter av det och tycker att det är bra sex eller något sånt. Det tror jag händer väldigt, väldigt sällan. Ja, det är väldigt sällan. Första gången brukar inte vara bra. Nej, precis. Men jag tycker också att det är jätteviktigt att även om du nu så gärna vill ha sex och att du är kåt och du liksom, det här är någonting som du verkligen vill göra, så är det trots det, tror jag, viktigt att du inte stressar fram det. Utan att det är någonting som kommer och med någon som du är trygg med, som du känns bra med. För då kan de här andra känslorna som du beskriver med oro, rädsla för att göra fel och skämmas, minskas. Mm. Och det är ju en sån situation som du ska göra det, tycker jag. Verkligen. Ja. Precis, att hitta rätt person att göra det med och inte ta första bästa. Eller vem som helst. Det kan ju bli väldigt fel då. Utan gör det med någon som du känner dig trygg med och litar på. Ja, verkligen. Så skulle jag ändå säga. Ja, och tills dess så kan du leka lite med dig själv. Ja. Har du inte tillgång till sexleksaker så kan vi ju tipsa om att gå in i duschen. Sätta dig ner och ha duschmunstycket nära. Precis. Och hitta rätt. Exakt. Bra. Ja, vi önskar dig lycka till. Ja, och vi hoppas att din första upplevelse blir bra. Ja, såklart. Det hoppas vi. Ja. Men ska jag berätta hur jag trodde att man hade sex förut innan jag visste att man skulle stoppa in kuken i fittan och sånt. Ja. Jag trodde inte för att man bara gned sig. Aha. Alltså jag hade ingen aning om att den skulle in. Så jag trodde att man bara skulle så här, så som man har sex, alltså olika ställningar och sånt. Jag trodde att det var det, fast man bara typ slog kuken mot fittan. Och så här, jag visste inte att den skulle in. Gud, vad söt. Ja, så jag tyckte det var skitjobbigt. Men det är inte lätt att veta, särskilt om man inte har liksom kollat lite på jag var... sökte för sådana grejer. Ja, precis. Nej, det hade jag ju aldrig gjort när jag var 15. För som sagt, jag var nog väldigt sen med sånt. Du har inte haft det sexuella drivet. Nej, det kom ju då med att jag skaffade min första pojkvän då, när jag blev kär i honom, så det kom. Nej, men så det var lite kul. Och jag kommer ihåg att jag var ju typ 15 här, sa jag det. Jag tyckte att det var lite kul ändå, att jag tänkte så. Och jag kommer ihåg att jag blev så rädd sen när jag fick reda på att den skulle in. Att jag tyckte det var så här: nej. Jag tyckte det var jättejobbigt. Men det blev ju bra ändå. Det är tur det. Ja. Det, alltså det är så jäkla viktigt det här med sex. Och framförallt när man är ung. Mm. Att det går rätt till och att det känns bra. Och att man inte är med om något som gör en rädd. Och liksom så här, alltså, gud, det blir verkligen att tänka på när man skaffar egna barn som ska göra det här första gångerna. Ja. Det är ju jättenervöst. Ja. Alltså, det minns ju vi själva att det var. Verkligen. Och man är så mån om att det ska gå rätt till. Och att det ska vara liksom ömsesidigt. Ja. Förståelse och respekt. Och, ja, men verkligen. Det här skulle jag jättegärna vilja prata mer om i något avsnitt. Mm. Absolut. Som sagt, så fortsätt jättegärna skicka in problem, frågor, något ni vill ha tips om eller tipsa oss om. Yes. Eller så vidare. Det uppskattas jättemycket. På vår då Instagram gärna, som heter... Kan du relatera _podd. Ja, och det går ju även bra till våra privata också. Ja, absolut. Så. Men då hoppas vi att
nöjda med det här veckans avsnitt. Ja, verkligen. Tack för att ni kollade eller lyssnade den här veckan igen. Tack så mycket. Och vi ses nästa vecka. Ta hand om er. Puss och kram. Hejdå. Hejdå.